Men varför åker 30 mil med moped? Det är vi och ett gäng. MT-familjen kan man säga. MT-maffian. Goddagens. Tjena, tjena. Läget? Det är bra. Lite förkyld bara. Corona? Nej, pollen eller förkylning eller något sånt där. Ja, jag håller avstånd. Hur har det gått med traktorn då? Det rullar på. Men det blir lite sådär nu man känner när kanske målilla blir inställt att man tappar lite gnistan. Så kanske. Men vi får ta nya tåg och rulla in den i verkstaden igen och börja på lite. Ja, Hylletofta sist så körde den av styrstag va? Ja precis, vi gick ju sönder ett ståg där. Jag hoppas att vi inte behöver meka så mycket utan bara köra. Jag kan meddela att Per Bodefelt har brutit förra heatet. Han har brutit helt för tävlingen på grund av ett fel i styrningen. Vi gick ju inte vidare till finalen då. Nej. Men det är ju snart ditsatt en annan framaxel där nu som ska hålla bättre och lite andra styrkolvar och grejer där. Så det får vi hoppas på att det håller nu. Men du ser ut att vara upptagen ändå? Ja, min stora hobby är ju det här med MT5 med mopeder. Så här lägger man mycket tid här ute i garaget på de här maskinerna. Och du har ju inte bara en? Nej, totalt har vi nog haft 24. Men nu är vi nere på 10 tror jag. Eller 11 har vi nog kanske om vi plockar upp en till. Det ligger lite ramar och motorer och grejer här i hyllorna. Men vad är det med MT5 då? Men det är världens bästa moped. Nu får jag väl alla DT-ägare på mig men jag tycker det är liksom väldigt bra moped. Bra bitar i motorn och ram och allt funkar bara. Som inga konstigheter. Väldigt lätt och smidig moped att skruva med och ja, bara fungera. Hade du MT själv då? När du var ja, jag hade, men jag sålde den sen. Det var jävla dumt egentligen där, men man behövde ju pengar till körkort och bil. Jag hade en jättefin 87, en röd med blå sadel på. Den ångrar ju väldigt mycket att jag sålde den. Den var ju helt i originalskick och ja, väldigt fin. Otrimmad? Nej, där var väl lite ändrad i motorn där. Vad är det som är svårt att få tag på de här? Nej, det finns nog det mesta egentligen med hjul och allt sånt där. Det har kommit fram hemskt mycket. Man kan köpa mycket i Holland och de har ju det mesta till dem. Det finns att få tag i. Vilka modeller är det som är svåra att få tag på då här? Alltså typ färg och vilka sålde sämre om jag säger så? De flesta som var 15-åringar och bestämde sig för en ny MT, men det var nog gul och svart. Men sen fanns det ju inte alltid gul och svart att få tag i. Då kom ju de här vita och orangea och röda. Jag vet när jag gick på Hovgårdsskolan i Sävsjö då så det måste ju varit utav alla mopeder som fanns där. Det var nog säkert 80% var ju Honda MT5. Sen var det några som hade DT och FS1 och Yamaha Yankee var det ju med ju. Men Honda har väl också en som heter MB50 va? Eller MB50 ja. Det är ju mer en asfaltsmoped, asfaltsracer. De kom ju 1981 och höll på till 85. De skulle väl varit inne i Sverige 1980 men det var något med typintyg och grejer där. Så 81 kom de. Och sen MT5 kom ju då 82 och sen höll på till 00. Kom MT5 redan 82? 82 kom de. Som de gjorde. Men har du nog haft någon sån tidig här? Nej. Jag har inte det. Det skiljer en hel del på MT5 den tidigare. Det är en helt annan lyktkåpa. Man kan nästan säga att den är upp- och nedvänd lyktkåpan. Sen är det en rund strålkastare på. Ja. Det finns några. Vi har haft 2 Honda-rally här nu i Vrigstad. Då, jag och några polare där. Och det har varit med några sådana har det. Men jag tycker nog ändå att den här modellen med den rektangulära strålkastaren är snyggast. Ja, ska vi ta och titta på de här då? Jajamän. Det här är väl lite väl modern tanke på att säga, dekalerna. Den satt ju då 00 och 99-00 satt den nog. Men den är ju en piratdekal. Den är inte originalet redigt. Det är svårt att hitta de här originaldekalerna. Vad är det som skiljer där då på dem? Men det är lite lilare här. Den andra originalet är lite mer blåare hållet. De var ju lite korta att sitta på. Är man lång så var det, man blir rätt trött
på att sitta på en sån här låg MT5, så då fick man ju köpa en sån här höjningssats till framgaffeln och sen bytte man ut stötdämparna bak. Och sen får man ju köpa en kedjespännare som ligger där, och för det blir en helt annan vinkel på svingen bak där. Så då måste man ha en sån med, annars så ligger kedjan och skrapar mot svingen där och sen är det snart hål i den svingen. Grejen jag kommer ihåg, den här kåpan fanns som en Dakar, mycket längre, som täckte nästan hela den här verktygslådan. Ja precis, där har vi några här inne med den kåpan. Jag har åkt många mopedrally och det har varit många rally som har gått 30 mil. Och det har ju aldrig varit något egentligen. 30 mil? 30 mil har vi suttit på moped. Det är en hel helg. Ja, det går ju hela dagen, det gör det ju. Från morgonen till kvällen där. Men vem fan åker 30 mil på moped? Ja, det är vi och ett gäng. Så det är bara att packa ryggsäcken med lite mat, och ibland har vi stannat med på någon restaurang och ätit, och sen får man ta med sig bensin i ryggsäcken, och jag har kört mycket uppåt Gränna och sen här neråt Värnamo, Os, Rusken, neråt Växjö. Hur många är det som startar då? På Honda-rallyn har vi nog varit in 20, 25, 30 kanske. Det har kommit folk från södra Sverige och upp hit till Vrigstad då. Sen har vi anordnat en runda då som alla har kört på. Det har nog blivit en 20 mil då kanske på de rundorna. Men det går fort, det rullar på. Det är inte många mopeder som går i det 30 utan det är lite snabbare. Så milen går rätt fort. Men det var en härlig blå färg det här. Ja, den kom ju aldrig till Sverige. Vi har gjort om den. Den fanns i Holland. Denna maskinen. Då tyckte min äldste pojk Jesper att han ville ha en sån blå då. Den är ju totalrenoverad med som varit nere i minsta bit, och sen har vi ju lämnat in den för blästring. Och sen är han ju lackad med billack då. Plockat ihop allt och renoverat motorn i minsta bit. Haft liksom bytt lager, vevaxel, tätningar, packbox och allt bytt på honom. Vi beställde ju kåpor och sånt först då och fick hem dem och sen tog med dem till lackeraren. Så han hade något att gå på då. Så att det stämmer någorlunda. För det är svårt det här med kåpor och skärm och när det är plast och sen få en liknande kulör till resten då. Nej, det blir bra faktiskt. Är det samma färg som hamnar på traktorn sen eller? Nej, den är lite blåa den Ford-färgen. Men den, ja, rätt så lika är nog. När jag tittar på de andra mopederna så ser jag inte någon med originalcylinder. Nej, vi är ju lite skadade. Den här familjen tycker inte om det här att det går i 30 km. Man vill ha lite mer. Så det är inte så hemskt många som är i originalskick här. Men det är varierande skick på de som står här? Tanken är ju att vi liksom får få alla i originalskick. Och sen är det ju lite viktkompenserat då som det heter. De här kretsarna. Man blir ju inte längre utan man blir ju bara bredare i den här åldern. Så då måste man ha lite ha lite ark i motorn så att det flyttar på sig. De här dekalerna var väl väldigt tidig? Den är väldigt tidig, ja. Den tankdekalen är ju till den 82an, 83an kanske. När jag hade moped, jag kommer inte ihåg när det var, måste vara början av 90-talet, 93, 92, där någonstans. Men då såg ju tanken ut så där. Ja, det är ju 88an. Ja. 89. Sen byter det ju, se på den svarta där så är det ju en annan tankdekal med en vinge på där. Ja, sen hade min bästa kompis. Det är ju 90-talets, 91, 92 kanske, 93. Ja, 94 kom ju den andra sen. Det skiljer ju, så ser det. Vad är kriteriet då när du köper? Ja, men det måste se rätt så helt ut och finnas med alla grejer. Ja. För det kostar en hel del att renovera dem. Bara motorn, om man ska renovera den så är det ju 4 000. Vevaxel och packningar och packboxar och lameller och tryckfjädrar. För ofta är det helt slut. Ramlager och alla lager är ju helt slut. Då är det bara till att börja om från början med nya grejer. De har ju ofta gått rätt hårt trimmat och kanske 2-3 personer på och sådär, så det frestar dem rätt hårt. Sen har man ju sett när man börjar komma upp på 2000 mil, då har de liksom varit med länge och gått 2000 mil, då är de ju väldigt dåliga i motorn. Men aldrig, så jag har nog öppnat en 40-45 motorer, M5-motorer, men aldrig att växellåsdrev eller något sånt där är dåligt på dem.
Inte en enda MT5 har det varit att något drev är dåligt. Utan det är bara till att tvätta ur och rengöra och smörja upp och i med nya lager och sen går det igen. Men vad ska du ha alla mopeder till? Ja, det frågar frugan mig. Men det är väl lite pensionsförsäkring kanske. Något sånt. Du säljer inga då eller? Ja, och ibland får man ju för sig att sälja någon. Men nej, hittar man någon och man håller på och pillar med dem sådär så det är svårt att göra sig av med dem. Man vill gärna ha dem kvar och sen har man gjort lite mer på den cylindern och den går bättre än den andra och ja, det är svårt att sälja dem. Hur ofta brukar du dem då? Ja, men det blir på mopedrall, sen åker pojkarna jag ibland och de går ju rätt så ofta tycker jag i alla fall. Sen har jag ju till jobbet här, den är inte så rädd om och lite slit- och slängmoped. Ja, den såg lite sleten ut. Var det du in båda pojkarna på 20 MT då? Eller? Ja. Jag sa ju det till dem att jag sa ju det till dem att det finns inga annan bättre moped än Honda MT5. Ja. Så då började de med titta efter MT5 för några år sedan och det har ju passerat några. De har köpt och renoverat och kört och sen vill de sälja dem och köpa in någon annan och sådär. Cylindern är ju inte original, inte förgasaren. Liksom egentillverkad insugningsplatta. Sitter en Delotto 21 mm förgasare. Annan ridventil, planat topplock, effektljuddämpare och effektkrök. Men vad är det 70 kubik som gäller idag? Ja, det finns egentligen ingen 70 kubik cylinder utan det är 65. Det är 65. Men de säljs ju som 70 kubik. En del cylindrar där. Men sen är det ju, vi har ju kört mycket med Arsal-cylindrar. Det är ju en helt aluminiumcylinder med nikasilbehandlat belopp då. Eller liksom cylinderlopp. Och sen får man modifiera kanalerna och göra om kolven och avgasporten och lite allt möjligt annat där så brukar de gå tresiffrigt sen. Men det där är målbilden för en färdig moped? Och det är sådär du gör med en efter en då? Vi köpte ju en orange MT5 här men vi kände inte för att dra släpkärran till Mariestad. Så vi mätte på kvällen innan vi åkte till garaget vid 11 på kvällen och mätte och med tumstock och grejer och mätte i bagaget på bilen. Och ja, vi sa det måste gå. Så vi stack iväg på morgonen upp till Mariestad och sen när vi kom dit så det var precis på håret. Vi fick packa ihop framgaffeln, ta den styret, ta den stötdämparna och sen börja lyfta i den i bilen. Men det gick, men det var inte mer. Jag gick precis stänga bakluckan. Sen var det hem med den och försöka få ur den i bagaget. Men det var lite bökigt var det. Ingenting verkar vara omöjligt här. Nej, men man måste hitta lösningar. Det måste bara gå. Men de gamla mopederna är ju mycket krom på. Och där jagar ju folk nosdelar och försöker fixa donar. Här känns det som det är plasten som är den svåra att få tag på, eller? Plasten är väl lite så, för det varierar ju i skick så mycket. Originalframskärmen var ju mycket bredare, men den här som är tillverkad i Kina är ju lite smalare. Så man kan ju se att det som är en piratskärm då. Den orange är ju bredare än den. Den är utbytt en gång. Och den är bredare. Det är bara lite synd man är på mopedträffar så här, för MT5 är ju inte, det är mer som tittar på en syndap eller push eller sådär, men MT5 har inte kommit till det liksom att den är ju snart 40 år så, men den är ändå inte sådär att folk kommer fram och tittar på den, utan det är mer syndap och push och sådana som gäller på mopedrally. Vad är det här för någonting? Det är trimcylindrar, motorer, växellådsdrev. Här har vi lagt ett antal timmar på att putta cylindrar och göra om kolvar och topplock. Och sen är det lite cylindrar som har gått lite för varmt ibland och som har hamnat här och har lite som puttförsök och någon originalcylinder ligger här med. Här har vi en motor som inte har varit åtdragen i ramen. Då har spricker de ju ofta här vid infästningen. Ja, det är ju, jag vet inte, ibland så vibrerar ju bultar eller muttrar loss och så här och sen åker de ändå och sen med trimcylinder och
drar på, då går jag ofta sönder i godset här. Så det har jag en kompis som har svetsat åt mig där och gjort om fästena så det så bearbetas igen där. Vi köper ju ofta Arsalcylindrar. Sen ändrar vi om i avgasporten och boostporten. Boostporten är ju här. Där har vi en som är en Arsal som är rätt så orörd. Det är en annan insugningskanal på den jämfört med den. Den är 2 boostportar på. Och denna är det borta alltihop där till nedanför där ridventilen ska sitta så är det borttaget så att han får i sig bra med färskgaser då. Här har vi en annan cylinder. Där har vi gjort Boysenportar heter det. Sitter mycket på krossmaskiner. Det går kanaler rätt ner till överströmningskanalerna där. Hur mycket tid lägger ni på sånt här då? Ja, det är ju... Det är ju efter jobbet och sen är man ute här till 9-10 på kvällarna ibland. Och fixar och trixar med allt möjligt. Vad är drömmoppen här då? Den jag är mest nöjd med i motorn, det är ju den vitsvarta där borta. Det har jag lagt 40 timmar i motorn på. Få allt så optimalt det bara går. Mm. Så den går ju 3-siffrigt den. Sen har jag en röd M5 med. Den har jag också lagt en hel del timmar på i motorn med annan cylinder, omgjord och med omsvarvat topplock. Svarvat svänghjul. Det är ju för att man ska få mer liksom, klipp ifrån början då. Den går ju också 3-siffrigt den maskinen. Men det här kan man ju säga, det var en regel hur en moped ser ut efter en 15-åring har haft den. Ja precis, helt sönderskruvad. Mattsvart, fel färgkombinationer, oljan har runnit, stödet borta. Bara stått och slängt mot någon vägg någonstans. Men planen är ju nu att vi ska liksom, riva ner den och fullständigt renovera den. Det är ju så här de ser ut. På Blocket eller på Facebook oftast är det ju liksom allt är sönderkört på dem. Sen har vi en här och också en vi var och köpte. Det var i Nässjö vi var och köpte den här för mig. Men det var ju också så här liksom allt finns ju men det är ju väldigt slitet skick. Så den måste ju rivas ner med och blästras och in på lackering. Men det här är väl en färgkombo som inte finns va? Svart. Det är ju sadelklädseln bytt. Det ser ju vara gul egentligen där. Denna är ju den vi hämtade i Mariestad. Mm. Där satt ju motorn helt löst. Det satt bara med en axel rakt igenom här. Vi lastade ur den och sen startade upp den men motorn han bara wobblade i ramen. Ja, jag har aldrig sett en orange. Den var inte snygg den här färgen. Nej, den är inte... nej. Man vill ju helst ha en gulsvart eller vit eller någonting men tyvärr så köptes ju alla svarta upp. Så då fick man ju ta en sån här i värsta fall. Orange. Denna var jag hämtade i Stensjön. Ja. Den killen som hade den, han fick inte igång den. Det var inte så svårt egentligen men bensinen var som olja i tanken. Oj då. Ja. Denna köpte jag i Målilla till en kille. Han var inte alls i det här skicket, de var helt risig. Gav 600 kronor. 600 kronor? 600 kronor ja. Jag bara slängde med bilen och åkte ner och hämtade den och sen hem. Och sen plockade ner den på en fredag. På söndag så var han renoverad, färdig. Du är ju en moppenörd, det vet jag. Denna är den jag köpte först. Aha. Då köpte jag denna och började på med den. Renoverade. Motor, ram, allt. Varit nere på den med. Den går också bra. Den gör uppåt 90 km. Svartgul igen ja. Var hämtade jag för mig det var i Vimmerby. Denna och då den har jag inte gjort egentligen någonting mer än att renovera motorn på den. Sitter en 65 Arsal med 16 mm Mikuni-förgasare på. Bra bottendrag i. Men inte så hög toppfart. Och sist denna. Ja. Det är denna jag har lagt cirka 40 timmar i motorn på. Gjort om det mesta. Så den uppåt 110 km gör den. Jäklar. Jag tror jag tog någon vecka på semestern och bara gömde mig ute i garaget. Och frugan undrar vad jag tog vägen. Men man var ju som ute här och sen var inne och åt och sen ut igen i garaget då. Och hon undrar vad jag som höll på med här ute i garaget. Men sen kom jag ut med en färdig MT5 som gick som ett skållat troll. Denna M5 får ju vara lite sådär försökskanin med olika cylindrar.
Man puttar cylindrar och sen vi får ju prova på den då. Den är ju rätt smidig att riva ner. Det är inte så mycket i vägen där med kylarvingar eller någonting. Och man rycker kröken och topplocket och sen förgasaren. Sen är det bara att prova med en cylinder som man har puttat. Sen ut och testa. Går det att starta upp någon maskin då? Eller? Ja, det kan vi göra. Ni har gjort det här förut va? Vet några gånger. Det är som att släppa ett kosse på grönbete det här. Vet du. Precis. Hörru, vilka fantastiska mopeder. Jajamän. Och har gett mig flashback till när jag var 15 kan jag säga. Ja, precis. Och roligt att det är någon som tar vara på de här. Ja, men det är kul att bevara dem och försöka få dem i originalskick och sånt igen. Men jag tänkte så här, jag kilar förbi sen här senare i vår när det börjar bli lite varmare så man kan vara ute och åka och titta på de här lite mer. För det ska vara roligt att se dem mer i action. Ja, precis. Så att jag måste iväg och du måste iväg så vi får tyvärr runda av här. Men då får vi säga på återseende. Och sen syns vi framöver. Jajamän. Hej på det! Hej då!